det blir klart att vi ska göra en free ride, free ski, byxa och jacka. Och jag kände att om vi ska göra det här så ska vi prata med dem som är bäst. Och då låg det väldigt nära till hands att ta kontakt med våra duktiga åkare Asbjörn och Per. Det är väldigt roligt att om man tänker tillbaka hur det såg ut för ett och ett halvt år sedan när Anna började skissa på grejerna. Så har det hänt väldigt mycket från både design och funktion och material och så vidare. När vi startade med utvecklingen på Vasse så snackade vi kun om behov. Vilka behov har vi när vi är på fjället? Och intentionen var att laga ett produkt som vi kan bruka ifrån november från den första snön kommer till juni när vi är färdiga med säsongen. Det måste ändå vara att samarbetet och nya idéer, testa olika saker, göra någonting tillsammans. Plagget i sig är väl, det är inte så, det specifika olika funktionerna i sig är inte så unika utan har säkert sett sig någon annanstans. Men det är kombinationen av den och sammansättningen av dem som gör att det är det man behöver som en friåkare. För mig, det jag tyckte det var att en mer loose fit, så man har mer rörlighet i kläderna. Så man får plats med ryggskydd och dunjackor och transceiver under och att det inte ska kännas tight och obekvämt. Att man skulle kunna ventilera när man gör snabba hiker. Bara slänga ner ryggsäcken på med skidorna och så snabbt iväg. Och ska man snabbt kunna ventilera. Jag ville ha huvan, skulle kunna gå över hjälmen. En högre krage som man får skydd när man sitter i liften. Och det är sådana detaljer som jag har fått lära mig genom åren att det här är sånt som skiljer agnarna från vetet lite grann. Att det är vissa funktioner som är väldigt väsentliga. Och det var alla de funktioner som jag ville ha in i just det här skidstället. Alltså det som gör Vassi speciellt och någonting som verkligen adderas på marknaden är den lösa passformen, de lätta högteknologiska materialen, kombinationerna av funktioner. När vi laget Vasse önskade vi att laga det ultimata frikörningsprodukten och det syns jag faktiskt vi har klart att göra. För Vasse är rakt av det jag har savnat av skiprodukt. Stället är döpt efter Vasse Tjocka som är då berget. Och det tycker jag känns ganska bra. För mig står Vassi berget och dess utseende för styrka, kvalitet och glädje. Så tycker jag ett passande namn till ett passande skidställe.